mina vänner och välkomna till en ny video här. Idag så reser vi till Stockholm. Och nu kanske ni tänker på vilket rum sitter jag i. Jo, här är ju faktiskt det rummet vi har sovit i tidigare. Det har ju varit så kaosigt på de andra videosarna. Så att nu har jag städat upp. Så det ser faktiskt beboeligt ut nu. Och ja, idag åker vi till Stockholm. Jag tänkte vlogga ikväll och så morgondagen imorgon. Så ni får se. Alltså herregud vad de lever om. Så jag tänker helt enkelt att ni ska följa med oss på våran resa. Alltså vi kommer resa med 8 bagage som väger 23 kilo styck. Plus barnvagn, plus 2 små barn. Och det här kommer bli kaos. Och det roligaste av allt är att det finns en släp som står och väntar på oss. Och ska ta oss till flygplatsen. Alltså det här är det sjukaste av allt. Men ni kommer få hänga med på den här resan. Och ja, vi ska börja gå ut och lasta på, vad heter det, bagagen på släpen. Så följ med ut. Okej, vi har fått flytthjälp här. Min syrra och hennes sambo här och hjälper till med alla de här bagagen. Alltså det är helt sjukt mycket bagage. Kolla på den där feta väskan. Okej, allt ska nu ha kommit in i den här släpvagnen. Åh, herregud. Här, Emin, kommer du? Okej, hörni, vi har alltså en Mio-släpvagn. Kolla! Ja, Manny, titta! Alltså, kolla, så släpvagn till alltså flygplatsen. Hur sjukt är det där? Alltså, jag har aldrig hört någon som åker med ett släp till flygplatsen. Det här är helt sjukt. Alltså, kolla här inne. Nu ska ni se här våra väskor. Alltså, det är som ett helt flyttlass. Alltså det är sjukt. Alltså snälla, vi står här och skrattar. Vi kan inte ta oss härifrån. Alltså förstår ni vilken bagage vi har? Det här har jag räknat ihop med handbagagen. Det är typ 200 kilon. Alltså allvarligt, det är helt sjukt. Alltså. Kolla så söt den här med sin lilla sprayflaska. Ja, eller hur? Då blir passagerarna glada. Hej Liam. Vatten. Nu ska jag säga hej då till min mamma. Hej då. Alltså allvarligt talat. Släpen. Kan ni fatta att jag åker till flygplatsen med ett släp? Det här är så sjukt. Det här är ofattbar vlogg. Alltså en ofattbar vlogg. Allvarligt talat. Jag är typ så här. Skratta, tack, vi stod typ och skratta hur länge som helst. Nej, I'm gonna be faster! Faster! No! Vi tävlar alltid vem som kan springa snabbare. Men jag multitaskar ju. Nu ska vi till Skellefteå Airport. Här är våra bagage. Nu är det så här att flyget är försenat. Först var det försenat till klockan 9. Det skulle egentligen gå 7:30. Så en ganska bra, eller en ganska lång försening. Men nu har jag fått sms igen om att det är försenat 30 minuter till. Så flyget kommer gå alltså 9:20. Nu ska jag gå in och checka in en väska. Vi börjar med en av alla 8. För att vi är typ sena, för incheckningarna av väskorna skulle ju ändå göra samma tid. Där är vår sista väska. Vi har alltså checkat in 8 bagage plus en barnvagn. Här har vi alla bagagetaggar. Helt otroligt. Ja, nu sitter vi här inne på Skellefteå Airport och väntar på vårat flygplan. Barnen är lagomt roade. Flyget kommer gå typ om 1,5 timme. Mamma. Hej. Ska ni se vad ni hittar på Instagram? Titta, de har likadana jackor. Liam fick just tag på min dricka och har hällt ut hela den enda vägen dit bort. Man ser kanske inte riktigt så bra, men ja, där får min Loka crash. Flygplanet äntligen landat från Stockholm och det var egentligen försenat från Budapest. Men det verkar som att vi kommer få gå planet när som helst. Nu är det bråk om vem som får sitta vid fönstret. Nog för att Liam ska ju, han måste ändå sitta i mitt knä. Elvin har ju en egen stol, men de vill ändå sitta och titta ut. Och flygtoaletten här är en, alltså den är inte stor, och här är väggen. Och här är, alltså det är typ såhär klaustrofobiskt. Egentligen skulle jag ju ha varit på hotellet nu om allting hade varit liksom i tid. Men istället så är vi uppe i luften, vilket känns riktigt drygt. Jag har stått och klämt några fingrar, så ni ser jag är ganska röd. Jag håller på att somna, jag är riktigt trött.
var i Stockholm nu. Vi är typ helt ensamma här på terminal 4. Här ser ni vårat bagage. Alltså det här är helt sjukt mycket och alltså jag är helt distraherad, jag är trött och vi har varit på toaletten och bajsat med Elvin. Men i alla fall, allt det här bagaget ska vi nu och låsa in i ett väskhotell i 2 nätter. För vi tänker inte ta med oss det till Stockholm centrum, alltså till vårat hotell. Och jag säger bara hej då nu, så ses vi imorgon, eller vi ses om några sekunder. Hej då! God morgon hörni och välkomna till dag 2 på den här vloggen. Just nu så befinner jag mig i vårat hotellrum och det är samma som vi bodde på sist. Här har vi en våningssäng så att, och så här har vi en annan säng. Nu har jag sminkat mig som ni ser. I just woke up like this. Nej, men vi ska på stan och så tyckte vi att liksom, vi har inte tillräckligt med bagage. 200 kilo räcker liksom inte. Så vi ska ju shoppa mer idag. Så häng med på det. Hej killar, är ni taggade på stan? Mer shopping! Alltså jag måste faktiskt ge ett litet moment till min väska. Den här midjeväskan är absolut det bästa köpet jag har köpt nu under 2018. Alltså jag tappar inga nycklar, jag tappar ingen telefon, jag tappar ingenting när jag har den här väskan. Den är liksom så himla bra. Så att funderar ni på att köpa en midjeväska, gör det, för att det är så himla värt det. Det är dags för lunch, gissa vart vi befinner oss. Max såklart. Jag ska beställa lite mat med oss och fruktansvärd huvudvärk just nu, jag vet inte varför. Klockan är typ 11:30 och jag har inte ätit någonting, men ja, kanske försvinner när maten kommer ner i magen. Hörrni, vi har precis shoppat massa parfymer, alltså det blev nästan 4000 kronor i parfymer. Vilken våning är vi nu? Jo, it's the right one. Det blir nästan 4000 på parfymer. Vi har köpt massa presenter och det är helt sjukt. Besläktingar och allting måste man köpa. Det är typ så tradition när man är i utlandet, så ska man köpa mer parfymer. Jag kan visa er sen, de har varit jättefina och jättebra. Alla parfymer har varit toppen, men alltså 4000 för parfymer känns dyrt. Men, what to do. Nu är vi på leksaksavdelningen. Vi ska köpa några presenter till lite barn. Liam ligger och sover. Så vi har ett bekymmer mindre att oroa oss över. För när man, batteriet dog, så det jag skulle säga var i alla fall, när man går in på leksaksaffärer, alltså det är en kamp att komma sig ut utan att ha köpt hela butiken. Men i alla fall, nu ska jag hitta de här presenterna som vi ska ha med oss till Etiopien. Så att vi drar igång. Folk tror eller ej, vi har hittat ytterligare en parfym. Jag har köpt en eyeliner, så att nu lämnar vi NK innan vi blir bankrutta typ. Vi ska gå vidare nu, jag ska köpa ett bronzerpuder och min svärmor har beställt en foundation som vi ska köpa med oss, så att förlåt. Så vi fortsätter vår shoppingrunda vidare här i Stockholm. Vi har även bytt platser här i vagnen. Nu är det Elvins tur och får vila en stund. Och Liam, han åker här. Hej! Och vi ska köpa en parfym till GT. Han fyller år om typ 10 dagar. Nej, mindre. Till typ nästa vecka, herregud. Så att jag ska köpa en parfym. Han älskar deras parfymer. Så att det kommer bli, det här är ju för män. Så att jag tror han har den sen tidigare. Men någon av de här ska vi köpa i födelsedagspresent. Det blir inte någon så här stor surprise för att han är liksom med. Men det känns lite roligare att köpa någonting som man verkligen, verkligen vill ha. Och de luktar verkligen så gott. När vi stod här och väntade så testade jag de här solglasögonen och de blev mina. Alltså hur fina är de inte? Jag kan visa dem på sen när vi kommer hem eller i en annan vlogg. Men de är mina. Så där då har vi vår lilla shopping här i. Gud vad fina paket. Vi har satt oss för att ta en fikapaus. Alltså jag sa kanske aldrig det, men vi somnade typ 1 igår så att vi är otroligt trötta. Här sitter vi och käkar lite blåbärspaj. Gallerian. Okej, vi är tillbaka på hotellet. Åh, herregud vilken dag. Alltså, jag är så himla trött. Hotellrummet är kaos, jag ska visa er. Jag köpte för övrigt skitmycket fina kläder på Saras. Jag orkar tyvärr inte visa er allt. Men ni kan ju kommentera om ni skulle vilja ha en haul. Där jag visar allting, inte allt, men godbitarna. Alltså allvarligt talat, kolla hur många parfymer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 parfymer.
Vi fick massa prover, hon var jättesnäll, hon som hjälpte oss. Här har vi massa andra, alltså det är kaos här. Alltså det är så galet. Vi ska börja packa nu. Och så tänkte jag avsluta den här vloggen här och nu. För jag ska vlogga imorgon också när vi reser till Etiopien. Så att vi ses i nästa vlogg. Tack för att ni tittade. Puss puss, hejdå!